Lite svagt från Sinch. Truecaller i linje med vinstvarningen medan Hacksaw lyfter vinsten. Välkomna till Börsfrukost. Det är den 17 februari och här i studion har vi ett kärt återseende. Anders Rudolfsson, numera investeringsstrateg på Ålandsbanken. Varmt välkommen. Ja, men tack så mycket för det. Du, det är mycket som händer på marknaden. Vi ser en blandad utveckling i Asien idag. USA var i och för sig stängt igår. Stockholmsbörsen ser ut att backa vid öppning. Vad tycker du om värderingen vi ser här i Stockholm just nu? Ja, jag tycker nog ändå att den håller ganska väl. Jag tycker att rapporterna som har kommit in från, som vi kallar det för, de mera OMX30-bolagen har varit stabila. Verkstadsbolagen har levererat till och med lite bättre än väntat. Bankerna har också varit stabilt och lägger man ihop de två sektorerna då hamnar vi ju på 60% av OMX30 nästan, eller runt, i alla fall runt 50, och sen lägger vi till operatörerna så får vi också stabila vinster. Så att Big Cap rapporter bra, väldigt slagit på lite mindre bolag kan man väl lugnt påstå. Och lite slagit på rapporterna idag. Hacksaw, där redovisar man ett justerat rörelseresultat på 45 miljoner euro för fjärde kvartalet. Den justerade rörelsemarginalen uppgick till 82%. Vad säger du om den här rapporten? Vi får ju inte så jättemycket färg på vad som ligger bakom siffrorna. Nej. Men det är ett stabilt kvartal får man lugnt påstå. Jag menar, jag tycker de egentligen har levererat bra sedan de kom till börsen. Sen är det osäkerheten kring marknaden, precis som Evolution, letar ju efter vad som händer egentligen på de oreglerade marknaderna och hur stor Asien är. Och här är det fortfarande osäkert i båda bolagen egentligen. Och det är ju sånt som blankarna gillar att liksom peta i. Och än så länge har vi inte fått så mycket från Hacksaw, men jag tycker ändå det är en stabil rapport. Ja, och vd Kristoffer Kjellberg, han skriver i rapporten att inget land står för mer än 10% av totala bettvolymen i deras spel under helåret. Jag tänker att det ändå är någonting för att försöka lugna marknaden. Ja, absolut. Men man vill väl ge analytikerna lite grann mer där och kunna liksom ha någon typ av prognosförmåga. Sen är det ju alltid så att det är ju lite beroende på vad som händer i omvärlden också. Vad är det som man vill spela på just nu? Och det finns annat man kan spela på. Vi har ju sett en ny marknad växa fram i USA där betting på ett nytt sätt alltså mycket större intresse kring att där DraftKings exempelvis tvingas fram med nya produkter. Så att det pågår ganska mycket just nu i bettingmarknaden, så det är lite svårt att liksom förutse hur det här kommer att spela ut. Men det är onekligen bra siffror ändå från Hacksaw. Och om vi tittar till verkstadsbolaget Encon, där ökar man både omsättning och rörelseresultat. Rörelseresultatet kom in på 72 miljoner kronor och rörelsemarginalen var 14,5%. Det här är något av en konjunkturindikator. Ja, men jag tycker, jag har inte hunnit läst hela rapporten, men jag tyckte ändå att det låter som fortsatt bra. Orderingången fortsätter upp. De hade ju en väldigt stark orderingång i Q3 och det är klart att det leder ju till lite bättre omsättning då naturligtvis när det ska komma ut i siffrorna. Nej, men det är stabilt och man pratar ju om flera marknader som ser faktiskt bra ut. Lite mer avvaktade kanske kring USA, men Europa, Sverige ser bra ut. Så att jag tycker att det där är en bra rapport. Alltså. Sen är det alltid svårt att veta hur marknaden tar emot. Hittills har det varit så att det är nästan omöjligt att veta. Marknaden är väldigt volatil kring rapporterna. Det kan svårt. Och just nu vet jag faktiskt inte hur man kommer att ta emot det. Men jag tycker ändå att det där är en helt okej rapport. Och jag funderar lite på, för man konstaterar ju att Norden och Europa visar stark organisk tillväxt under fjärde kvartalet medan USA och Amerika utvecklas svagare än väntat. Hur mycket spelar det roll vart marknaden går bättre och sämre? Ja, alltså det är väldigt naturligtvis beroende på vilket bolag man har här och hur man rapporterar. Men man kan väl säga så här att för Sveriges del så är Norge vår största exportmarknad. Sen kommer ju Europa och sen kommer USA. Så att det är ju, på något vis, på det perspektivet så är det ju en bit ner på hur det går för USA. Sen kan enskilt bolag ha väldigt stor exponering och vara beroende av vad som händer där. Men samtidigt så ska man väl inte titta så mycket på det. Jag är ändå imponerad av hur den här inflationsoron och tulloron som vi hade förut har liksom
bara runnit av. Det är som vatten på en gås liksom. Bara försvunnit ner så här. Och nu är det ingen som pratar om det här överhuvudtaget. Så det ska ju bli väldigt spännande att se nu. Tänk om vi skulle kunna få ett normalt år för en gångs skull 2026. Ja. Det var ett tag sedan. Ja, och frågan är ju också vad som är normalt nu för tiden. Det som är precis som vanligt, det är börsöppning klockan 9. Det är flera rapporter som vi inte ens har hunnit prata om än, men det är försiktigt ner på Stockholmsbörsen. Hacksaw backar 2%. Jag skulle vilja prata lite om Truecaller och om Sinch som båda rasar på sina rapporter ungefär 7%. Truecaller, det var ju i linje med vinstvarningen. Sinch, det var lite under förväntningarna. Där rapporterade man ett EBITDA-resultat på 845 miljoner kronor mot väntade 880 miljoner. Vad är din take på de här rapporterna? Alltså, jag tycker att båda är ju beroende av. Det här är ju bolag som har kommit till börsen där man har gjort ganska stora förvärv. Man går igång och sen har man liksom successivt tvingats på något sätt hantera och omvärdera lite affärsmodellen lite grann. Så är det ju hela tiden. Men tillväxten har ju lite grann försvunnit i båda bolagen och det är väl någonting som marknaden ändå vågade sätta ganska högt pris till att börja med. Så de sista åren här har varit betydligt tuffare. Jag skulle väl ändå säga att det här är, man vet ju inte riktigt om det är så att det går ner på, ja, nu är det siffrorna som är ute och alltså, i Truecallers fall så var ju siffrorna redan levererade tidigare så att de har redan kommit. Lite förvånande kanske att man tar ner aktien ytterligare snabbt på det. Men alltså, det är ju ändå det här med vilka bolag kommer att kunna utmanas i någon form av AI. Man vet inte riktigt om det är rapport eller om det är fortsatt oro kring AI. Jag tycker väl kanske att dåliga siffror tas emot, alltså lite sämre siffror tas emot mycket mer än vad man brukar vara van vid. Jag tycker inte kanske att det är någon större jag tycker inte det är så tillräckligt stora siffror för att plocka ner aktierna 10%. Nej, men idag så tycker jag att vi verkligen ser att det är rapportförlorare. Truecaller och Sinch fortsätter ner medan vi talar. G5 Entertainment, där har vi fortfarande inget avslut, men aktien ser ut att falla 20%. Där redovisar man ju ett negativt rörelseresultat, intäkterna de pressas och utdelningen kapas med runt 75%. Och sen ändrar man sina finansiella mål dessutom. Så det är klart, här är det liksom något annat vi pratar om. Och inte, så att det blir ju en omvärdering kan man väl säga på hur man ser på framtiden. Då blir det ju naturligtvis stora kast. Fagerhult, enda rapporterande bolag som stiger upp närmare 10% av de rapporterande bolagen. Sen ser vi Acast som inte har kommit med rapporter, men där har man ju annonserat ett samarbete med Apple inom videopoddar. Det där är ju väldigt spännande faktiskt. Och där var det ju under ett par år så liksom fick man ju ingen riktig attention på vad man var på väg att göra med bolaget. Och sen så helt plötsligt då för något år sedan så började det verkligen ta fart på omsättningen och tillväxten i USA. Så det här är ju ett väldigt spännande samarbete. Och det är intressant att Apple då ger sig in i och konkurrerar här med exempelvis Google och Spotify. Så det här ska bli spännande att följa. Sen är frågan hur mycket det påverkar Apples börsvärde och vinster. Det får vi se. Men naturligtvis de som kommer med på plattformen kommer ju kunna rimligtvis kanske, borde ju kunna få en bra kick i sina topline-tillväxtsiffror för det här. Nej, men, och Apple är faktiskt ner 6% i år. Jag tänker att Acast-samarbetet kanske inte kommer lyfta kursen idag. Nej, det gör det inte. Men om vi går vidare till USA så tänker jag att det har varit en ganska bedrövlig start får man väl säga ändå för Wall Street i år. Ja, det var ju fram till kan man väl säga i slutet på januari så var ju faktiskt börsen på plus på Standard & Poor's 500. Men sen har ju då när AI-oron fortsatt och vi har sett de här megacap-bolagen fortsätta falla och det har ju stor inverkan naturligtvis på Standard & Poor's. Så som sagt, det här är ju en graf som visar... Ja, vad visar det här? Ja, det är egentligen det är den sämsta starten i USA fram till nu då. På 20 år. Så att det är lite förvånande. Vi brukar ju ha en bra start på varje år och trots att vi hade januari upp som brukar vara en bra indikator på resten av året ska gå så har vi ännu så länge inte sett någon tendensförbättring
Utan här, och sen såg jag precis nyss nyligen att i princip alla megacap-bolagen har liksom är fallande trend just nu. Så att det krävs nog ganska mycket här nu, och vi har bara en Nvidia kvar som ska rapportera. De kommer att behöva leverera bra siffror för liksom vända det här sentimentet. Så känns det just nu. Ja, men om man då liksom lyfter på, för det här är ju, grafen vi såg, det är ju på totalen på S&P 500, men om man liksom lyfter lite på huven, vad är det du ser där under? Ja, där ser man semiconductors har ju fortsatt gått jättebra. Micron och liknande bolag, Lam Research och så vidare har ju varit, de är upp 30-40%. Vi ser också sånt som är mycket mer stabilt, som Consumer Staples har gått bra. Alltså vi pratar ju Walmart och Costco och andra bolag som är upp 30-40%. Så här är ju ett tydligt skifte liksom ifrån det som kan vara någon form av utmaning av de här AI-agenterna till sånt som är mycket mer safe. Vi har också Industrials har gått jättebra med Caterpillar upp 30% och liknande. Så att det är liksom väldigt stora diskrepanser här underliggande på Standard & Poor's. Men givet att alltså megacap står för så stor andel av börsvärdet i Standard & Poor's, så blir det ju så att den är på minus ändå i år. Men hur ska man liksom sammanfoga den bilden? Är det liksom starten på en större korrigering, eller är det istället att man liksom här kommer klara av att bryta över den här magiska 7000-nivån? Vad ser du? Million dollar question. Och det är därför du är här. Det är skönt att du får den frågan istället för jag. Nej, men alltså, tittar vi på underliggande på amerikansk ekonomi, så tycker man väl ändå att det finns förhoppningar om en bättre tillväxt för året. Vi hade ju en ISM-siffra här som var väldigt bra för januari. Vi kommer förmodligen att se fallande räntor under året. Det finns flera indikatorer på liksom att Trump vill ju få fart på ekonomin till mellanårsvalet. Det kommer säkert att hända mer saker där. Så jag har väl ändå en viss förhoppning om att ekonomin som helhet ska se bättre ut för USA. Sen är ju frågan då, hur ska man spela det då? Ja, det är väl inte orimligt att tro liksom att flera av de här stora jättarna kommer och de är ju faktiskt, har en ganska stor andel som går till utlandet också. Innebärande att de har ju dollarn med sig, inte emot sig, som många av europeiska bolagen har. Så att jag tycker väl kanske att nu har vi testat Standard & Poor-nivån 7000. Vi ligger strax under där i ett antal gånger. Och här kan man väl fundera liksom på 7000 blir taket liksom här just nu, som man behöver antingen bryta igenom, eller om det blir en korrigering så kanske vi ska ner en 5% till då. Så här ska man väl ha lite extra koll på hur det ser ut. Skulle man liksom bryta upp 7000, över 7000, så är det väl inte orimligt att tro att vi skulle kunna gå 10%. Man ska väl inte liksom säga 6 eller 7% på börsuppgång på. Det händer nästan aldrig. Så antingen ska det vara liksom nästan på minus, eller också är det mer än 10%. Så vi har det utfallet, tror jag, för i år. Ja, spännande. Men så då är det fortfarande lite vänta och se vad som händer kommande veckor. Ja, och det historiska mönstret är ju att det brukar vara lite slagigt första delen av februari. Och det har ju hänt igen. Och sen så har vi väl, liksom, brukar det vara lite upp fram till mars, och sen är det ju mars-april stabilt, och sen så händer det inte så mycket. Vi har väl mellanårsvalet där, och som då någonstans där brukar börsen ta fart igen. Så att min förhoppning är ju att liksom det blir lite bättre år, eller inte så väldigt mycket osäkra faktorer som vi ska ta hänsyn till. AI har ju dessutom kommit som kanske den nya svåra indikatorn för alla, och försöka värdera var det där kommer att hamna. Men konjunkturellt så känns det som att det skulle kunna ändå bli ett ganska bra år. Men hur ska man värdera de här enorma capex-investeringarna som vi har sett aviseras här under rapportsäsongen? Då tänker jag kanske framför allt på USA. Ja, absolut. Nej, men det är ju någonting som oroat marknaden ordentligt, och här känns ju som de här bolagen verkligen konkurrerar med varandra. Vem blir störst och bäst och vackrast? Det finns ju också en anledning till det, verkar det som, för man har ju ändrat avskrivningsreglerna för bolagen att kunna göra de här stora investeringarna ganska klumpartat som man nu gör.
gör. Och det gör att jag skulle tro att man försöker verkligen ta så mycket man kan just nu när avskrivningsreglerna är så enormt gynnsamma för bolagen. Och det här kommer ju i sin tur leda till rimligtvis då att kassaflödena kommer tillbaka lite längre fram med en förhoppning om att de också kan kapitalisera på dem naturligtvis. Det är en kombination här. Jag tänker att, nu nämnde du det i förbifarten, men jag tänker ändå om du på ett ganska enkelt sätt, så att även jag fattar, förklarar de här avskrivningsreglerna som ju träder i kraft just i år. Ja, och det här är ju någonting som Trump står bakom. Han vill ju att man ska investera mycket mer i USA. Ja, och det har företagen börjat göra och olika länder också. Och då har man förbättrat investeringsmöjligheterna med att ändra avskrivningsreglerna till 0 i princip i år. Så du behöver alltså inte ta någon avskrivning i resultatet. Normalt har det legat på 40 och 50% liksom när man gör investeringar. Nu är man alltså nere på, för det här året, nere på 0 och då är det ju väldigt förmånligt liksom att ta den här kostnaden för det. Och framförallt blir det ju någonting som kommer att slå på earnings och kassaflöde lite längre fram. Så att alltså är man företagsledare och har den typen av möjligheter så passar man väl på naturligtvis. Det är väl så man ska se det. Sen är det ju fortsatt, om man ändå tänker nästa steg, liksom, så måste det ju komma naturligtvis bolag som använder de här datacentren. Men tittar man på en generell utbyggnad av, eller behovet av utbyggnad av terawattimmar på 10 år, så pratar vi alltså nästan en tredubbling om det här ska hanteras. Så att det finns ju väldigt många olika bolag här som kommer att vara både vinnare och förlorare i den här utbyggnaden. Men det här är ju som någonting som påverkas. Det här är ju en trend i hela världen. Alla behöver mer energi. Mm. Spännande, så det kanske är energibolagen man ska... Alltså det är ju det som har gått bra. Vi har ju sett utilities i USA har gått jättestarkt. Bolag, och vi pratar ju, när ABB kom så sa man ju elektrifieringen är ju enormt stor efterfrågan på exempelvis. Munters har fått ett antal nya orders och tror man den här trenden som det ser ut i alla fall i prognosen nu så finns det ju ingen anledning att tro att det inte kommer att fortsätta. Mm. Tyvärr så kan inte det här programmet fortsätta allt för länge. Jag hade gärna fortsatt hela morgonen. Anders Rudolfsson, tusen tack för den här morgonen och tack också till er tittare. 11.45 är vi tillbaka då i Börslunch och det är P.O. Nilsson som gästar idag. Hoppas ni är med oss då också. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.